Idag kommer jag prata om extremt hemska och sjuka avrättningsmetoder och torteringsmetoder som användes förr i tiden. Detta är något som jag brukar prata om förr på min kanal och jag har sett att det är några som kommenterat att de vill ha fler sådana videor, så här kommer en ny. Och ni som inte har sett någon sån här video av mig innan, ni står inför något ganska så rysande och otrovärt. Det är liksom rätt svårt att förstå att människor har gjort sådär hemska saker mot andra människor förr i tiden. Hur som helst så tänkte jag också nämna att denna videon är i samarbete med Chiquelle och med rabattkoden JOY1015 så får ni 15% rabatt. Men mer om det senare i videon. Allt ni behöver göra nu är att gilla denna videon för att en gammal klassiker är tillbaka på kanalen. Så kör vi igång! Den första avrättningsmetoden jag kommer att prata om idag är lingxi. Lingxi är en traditionell avrättningsmetod från Kina som också går under namnet Death by Thousand Cuts. Och detta skulle kunna översättas till död efter 1000 skärsår. Denna metod användes i över 1000 år för att avrätta personer. Den gick ut på att offret skulle knytas fast i en påle och sen skulle den få skärsår efter skärsår på kroppen. Kniven skulle dras sakta, men skärsåren skulle komma tätt in på varandra. Skärningarna skulle bara fortsätta att komma ända tills offret blödde till döds. I vissa fall fick skärsåren uppgå till över 3000 och då tog det ungefär 3 dagar att dö. Lingxi användes i Kina fram till 1900-talet. Den andra avrättningsmetoden jag kommer att prata om är skapism. Skapism är en uråldrad persisk avrättningsmetod som också gick under namnet The Barrel eller The Raft, vilket på svenska betyder tunnan eller flotten. Anledningen till att metoden kallades så är ganska logisk och ni kommer förstå varför när jag berättar följande. Metoden gick ut på att man antingen placerades i en tunna eller en flotte och principen var samma oavsett vilket objekt man placerades i. Så här kunde det se ut om man placerades i tunnan. Offrets huvud var alltid exponerat så att den kunde bli matad regelbundet. Och som ett resultat av det fick den så småningom bada i sin egna avföring. Efterhand började även maskar och larver komma fram och tugga på offrets kropp på grund av den ruttnande avföringen. Bödeln målade dessutom alltid offrets ansikte med honung och mjölk, vilket gjorde att även flugor började äta på dem. Placerades offret i en flotte istället så skulle hela kroppen målas med mjölk och honung. Båten skulle även placeras ute i ett träsk där det normalt befinner sig många hungriga insekter. Offret skulle sitta i tunnan respektive ligga i flotten ända tills insekterna hade ätit dem till döds. Nästa avrättningsmetod har fått namnet The Iron Maiden, vilket på svenska betyder järnjungfrun. Iron Maiden är en enhet som är så hemsk att man tidigare har trott att den bara var påhittad. Det är som en stor form av en kvinna gjord i järn och på de inre ytorna av dörrarna in till järnkvinnan fanns vassa spikar. Dessa dubbla dörrar öppnades på framsidan så att offret kunde tvingas att gå in. I ett exempel fanns 8 spikar på ena dörren och 13 på andra. När offret väl var inne i järnkvinnan så stängdes dörrarna. Där hade de placerat spikarna strategiskt så att de skulle kunna tränga igenom flera vitala organ. Men dessa spikar var oftast relativt korta så att få dem i sig ledde sällan till omedelbar död. Istället fick offret dröja kvar och blöda ihjäl. Det kunde ta flera timmar innan offret slutligen dog. För att göra det hela lite extra hemskt placerades 2 spikar precis så att de skulle tränga in genom ögonen. Nästa avrättningsmetod kallas för The Spanish Tickler eller The Cat's Paw, vilket på svenska betyder den spanska kittlaren eller kattassen. Detta är ett torteringsverktyg som har vassa spikar som är böjda precis som en katts klor.
Man placerade ofta detta verktyg på ett skaft eller så höll man bara det i handen och använde den som en förlängd arm. Den användes för att riva och slita bort kött från offrets kropp. Oftast användes detta verktyg på tjuvar eller kvinnor som varit otrogna. De flesta som torterades på detta vis dog inte på direkten. Istället dog de av de fruktansvärda infektionerna som de fick i de djupa såren som orsakats av det smutsiga verktyget. Verktyget tvättades ytterst sällan, så chansen att få en dödlig infektion var väldigt stor. Den sista avrättningsmetoden jag ska berätta om idag är The Breast Ripper, också känd som The Iron Spider. Detta är ett torteringsverktyg som främst användes på kvinnor som anklagades för självabort, häxeri och otrohet. Det användes också som hot under förhör. Objektet som oftast värmdes inför tortyr hade 4 klor som användes för att långsamt och smärtsamt riva bort brösten. Man tog ett bröst åt gången så alla 4 klor trycktes in i bröstet på varsin sida. Ibland tvingades kvinnans barn vara där för att se på när deras mamma straffades och då skulle deras mammas blod spruta på barnen. Om kvinnan inte dog av detta så skulle hon istället få leva med avhuggna bröst för resten av hennes liv. Det fanns även andra variationer av verktyget och de kunde bland annat se ut som på denna bild. Så där ja, det var alla 5 avrättningsmetoder för idag. Ni får gärna kommentera om ni vill att jag ska börja med den här serien igen. Och alltså denna gången så är det väldigt svårt att säga vilken av dessa avrättningsmetoderna som är värst och vilken som är mildast. Liksom jag kan inte säga att jag skulle helst bli avrättad med den här metoden och jag kan inte säga att jag skulle absolut inte vilja bli avrättad med den här metoden jämfört med de andra, om ni fattar. Alltså den sista som jag pratade om, bröstdragaren eller breast ripper, iron spider, den är ju på något sätt bäst eftersom att det är minst chans att dö. Så egentligen vore det ju bäst att bli avrättad eller straffad med den. Men alltså, fy fan! Vad ont det måste göra. Alltså bara tänk liksom att de tar bröstet här och bara... Alltså chansen att få blöd måste ju vara riktigt stor. Men återigen, det finns en chans att överleva så den kanske är bäst. Kommentera vilken ni helst skulle avrättas eller straffas med. Och som sagt så är den här videon i samarbete med Chiquelle så att jag kommer visa upp lite kläder nu. Här är den första trean och det är en väldigt kort crop top. Jag tycker dock inte det är så påtagligt med så här korta tröjor ifall man har så här pass högmidjade byxor. Så ja. Och sen är ju detta en crop top så frågan är om den sitter där den ska eller om man måste hålla på och dra ner den hela tiden liksom. Så vi testar. Ja, ni ser ju vad som hände här, men axlarna var ju okej. Jag har då kommit på ett litet hack för att den här tröjan åker upp över BH:n liksom. Och det är att man drar ner den och sen sticker man in den under BH:n så här. Och då sitter den faktiskt mycket bättre. Se. Den här crop topen kommer även i svart och eftersom jag blev helt kär i designen så var jag ju tvungen att ha den i både vit och svart. Och det är så intressant för jag tycker att den vita är mer gullig och proper och den här blir mer typ snygg och festlig liksom. Tänk så mycket en färg kan göra. Det är ganska galet. Här har vi en topp som jag var osäker på när jag beställde hem den. Men när jag väl fick ta på mig den så kunde jag inget annat än älska den. Jag var osäker på de stora axlarna men nu tycker jag faktiskt bara att det är gulligt. Den sitter faktiskt väldigt, väldigt bra om jag får säga det själv. Bekvämt och luftigt material också. Här har vi en stickad vit klänning, perfekt till den tidiga höst som råder nu. Men jag skulle inte gått ut i den bara så här, utan jag skulle tagit en magväska, satt den runt så här och knäppt. Liksom, hur snyggt var inte det? Jag tycker verkligen att det gör klänningen så mycket coolare och jag tycker det är nice när man får en mer definierad kroppsform också. Och den slutliga frågan som gäller allt stickat är om det sticks. Och nej, det gör den inte.
Men det var allt jag hade att visa upp från Chiquelle. Och med koden JOY1015 så får ni 15% rabatt. Och allting som jag precis visat upp finns länkat ner i beskrivningen. Så om det var någonting du gillar extra mycket så hittar du det där. Det var allt jag hade att visa upp från Chiquelle. Och det var även allt för den här videon. Glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hejdå!